Då ska vi se. Då har jag B delat med det här då är lika med 2. Så då måste det som står här nere vara hälften så stort som det som står här uppe. För till exempel om det är 100 här så måste det stå 50 här för att det ska bli 2. Så jag börjar med att titta på vad är kubikroten ur 27? Kubikroten är 27, det är ett tal som multiplicerat med sig själv 3 gånger blir 27 Och det måste vara 3. 3 gånger 3 gånger 3 Det är 27 Så det jag får här då det är b Delat med Det här som det står 3 på Gånger det där som det står 3 på Lika med 2 3 gånger 3 det är 9 Så b Delat med 9 är lika med 2. Och Då måste det här B att vara dubbelt så stort jämfört med nämnaren för att kvoten ska bli 2. Man kan också tänka på att vi multiplicerar båda sidorna med 9 för att få bort den här. Så då får vi B lika med 18. Så 18 delat med 9 det är 2. Så B ska vara 18.